Imorgon så är det dags för Barncancergalan och för sjunde året i rad så är det Carina Berg som programleder galan. Varmt välkommen och god morgon Carina. Tack snälla. Tack. Jag tror att du tycker om den här galan att stå på scen och göra. Ja, den känns ju, alltså den är väldigt tung att göra förstås. För alltså, det säger sig ju självt, liksom, hela ämnet är ju otroligt tungt. Men det känns också som det viktigaste jobbet jag har. Och jag är otroligt hedrad att jag får göra det här år efter år. För det känns ju som att jag i mitt liksom tv-clownjobb faktiskt nu för en gång skulle få göra någonting som kanske kan betyda någonting. Mm. Och det är jag väldigt stolt över. Mm. Jag tror många tänker så här, det här med att blanda humor och sorg i en gala så där, som ni gör i Barncancergalan. Mm. Hur går det ihop? Från början tyckte jag att det var jättemärkligt. Nu, 7 år senare, så tycker jag inte att det är märkligt överhuvudtaget. De som tycker att det är minst konstigt, det är de drabbade familjerna. För alla är överens om att när livet är som tyngst, det är då vi behöver skrattet som allra mest. Så för dem är det inte konstigt. Och för mig är det inte längre konstigt heller. Så det är lite lättare att leda galan idag? När du vet bakgrunden till varför humor finns där? Ja, nej men exakt. Mm. Det är en viktig del i den här processen. Liksom, de här barnen är med om så otroligt mycket tungt, och om man inte liksom kan få hjälpa dem till skratt och en stunds liksom paus i det här tunga. Så, alltså det är viktigt. Det är viktigt att få skratta. Det är ju så många barn som drabbas i Sverige och det behövs väldigt mycket pengar till forskningen. Mm. Du har med ett inslag om 6-åriga Lexi. Ja, precis. Lexi kommer vi få se imorgon i galan. Hon var på skidsemester med sin familj och hon och hennes pappa blev plötsligt påkörda en dag i backen. Och det bröts inga ben eller sådär, men på kvällen så började Lexi få ont i magen och så fick hon feber. Och det var så det här började. Mm. Vi ska titta. Det första som for genom huvudet, det var ju död. Det var ju som någon sparkade under benen på honom. Man var helt maktlös, liksom. Det fanns ingenting man kunde göra. Hör du ihåg vad du, din första tanke var? Ja. Att hon kan inte lämna mig. Jag kommer inte fixa det. Man vet inte hur hon klarar cancern. Även om det är ganska bra prognos så är det fortfarande en oro i kroppen. Så rädd är man hela tiden. Bara fågels huvud syns. När jag är på sjukhuset då är det jättekul att kolla på Leif och Billy. Det är jättebra för att vara lite glad. Känner du igen oss? Det är Leif och Billy. Här sitter regissören. Då sitter jag här med hörlurar och så ropar jag så här: nej Billy, nu ser det för knas ut igen. Det var lite pedig att träffa Leif och Billy idag. Jag tyckte att de var jättesnälla. Åh, du ritar en teckning till oss. Vad är det här? Är det sant? Titta vad fint. Hej Leif och Billy. Mitt namn är Lexi. Jag är 6 år. Jag har cancer. Min sjukdom heter Wilms tumör. Jag gillar att titta på er på min padda. Och står det Gud förbannat. Kram. Tack så mycket. Tack, vad fint. Tack så mycket. Och vad snällt. 1, 2, 3. Gud förbannat! Snyggt. Ja, vilka små hjältar de är, de här barnen. Men det måste vara svårt ändå. Hur är det att möta de som är sjuka? Ja, alltså nu har vi ju då av pandemiska skäl inte kunnat göra det de sista åren. Men det blir ju en annan stämning när vi har alla de här barnen på plats. Och just ofta i det här ögonblicket, när de är omgivna av massa människor de har sett på tv och det är liksom kameror och ljus och allt, så är det så här uppsluppet och mysigt och fint. Och även föräldrarna liksom rycks med i den här kvällen som faktiskt, trots alla tårar, är väldigt härlig och rolig. Så att just i det ögonblicket, när jag får träffa de här barnen, så är det väldigt mycket fniss och skratt och kärlek och mys och lite nervositet och så här. Men det är klart att de är ju alla i olika faser i sin behandling, och vissa är färdigbehandlade och vissa är mitt uppe i det och så här. Och det är ju, det är som du säger, de är ju små hjältar. Mm. Det finns ju inget annat att säga än det.
mamma själv. Man kan tänka mig att du kramar barnen lite extra mycket. Du kommer hem från jobbet en sån dag. Ja, verkligen. Alltså det nu inför förberedelserna på galan, så varje år så tittar jag om och om igen på inslagen för att jag inte ska kanske gå av på mitten just när, när vi står där, utan jag ska ju faktiskt funka som någon slags alltså, och leda folk där. Jag kan ju inte stå och bryta ihop. Så att är det en process där? Brukar du göra det första gången du ser inslagen? Ja, gud ja. Jag måste titta på alla inslagen minst 3 gånger för att ens kunna stå där framme och inte liksom behöva vika mig dubbel. Så att jag ser dem om och om igen hemma, och det är ju såklart liksom, jag fylls ju bara av mer och mer och mer tacksamhet över att jag får lov att gå in till mina friska barn sen och hålla om dem. Alltså det är lätt att vara väldigt, väldigt tacksam när man jobbar med det här. Mm. Det man önskar är ju såklart resultat, både när det gäller pengar till forskningen och att barnen blir friskare och friskare. Du som har jobbat med galan så många år, jag tänker, känner du att forskningen går framåt? Ja, men verkligen. Alltså när vi började med galan så var såg siffrorna ut på ett sätt. Och nu, 8 år har galan funnits. Bara på de 8 åren så har det gått framåt. Så vissa sjukdomar som var jättesvårbehandlade för 8 år sedan har nu väldigt goda prognoser. Så bara på den här tiden så har det hänt jättemycket. Överlevnaden har blivit större och det finns en massa metoder som inte fanns för 8 år sedan. Och det är ju forskningens förtjänst, den här då tyvärr svindyra forskningen. Det behövs otroligt mycket pengar till det här. Och vi vet att så här, nu ber vi folk om att bli barnsupportrar, och vi vet att det är tider då man kanske inte har de här extra kronorna, men vi hoppas ju att när man ser galan så kanske man ändå hittar den där 100-ringen i månaden och ger till Barncancerfonden, för att det behövs. Vad innebär det att vara barnsupporter? Är det just en månatlig summa som man sätter in? Precis. Det är klart, alla bidrag är jättevälkomna. Vill man ge en engångssumma så är det toppen också. Men för Barncancerfonden, för dem att kunna planera sitt arbete och kunna ge anslag till forskare, så är ju det här månadsgivandet bäst. Men allt är ju välkommet förstås. Mm. Har ni märkt där också en ökning i folks vilja att bidra? Ja, men särskilt kvinnor bidrar. Jaha. Så att jag tänker mig att i år så är det männens tur. I år ska de få chansen att lätta på plånboken och vara med i det här fina också. Hur ska ni punktmarkera männen? Vi ska jaga dem. Nej, jag vet inte riktigt hur vi ska nå dem, men jag tänker mig bara att om vi berättar hur snett det faktiskt är, så kanske man får sig en tankeställare om man är så här, jaha, det är faktiskt nästan mest kvinnor, eller det är mest kvinnor som är barnsupportrar. Mm. Det kanske är det min tur, känner man. Precis så. Mm. Du var inne på tacksamhet här, Carina. Det är fullt ös där hemma, eller hur? Hemma med barnen? Ja, gud ja. Visst, det är min kille sa det häromdagen. Det är som att bo med vansinniga små flyttgubbar som inte vet var något ska ligga. Men det är fantastiskt. Jag är ödmjukats ner på knäna. Mm. Och du håller ihop och mår bra. Vi vet att du var öppen i somras med att du hade en tyngre period. Ja, men exakt. Ja, du tänker på min lilla incident på Coop. Ja. Nej, men den var precis. Inte så liten heller. Nej, det oroade många där. Jag minns ju ingenting av den här händelsen. Men det var nog en kombination av sömnbrist och blodsockerfall och blodtrycksfall. Och det var liksom en liten cocktail som gjorde att jag en dag rasade ihop när jag var inne på Coop och fick ett krampanfall. Oj. Har du nu är jag ju... Man utreds ju massa av det där. Så att, och jag känner precis... Jag litar så på läkarna. De säger att med stor sannolikhet är det här en isolerad händelse. Det kommer aldrig mer att hända dig. Har du gjort några förändringar efter det hände? Ja, men jag har alltid med mig kakor. jag vill inte få blodsockerfall så Det är bra för mig att inte gå för långt ner i det. Du stödäter lite mer ofta, ja, kanske. Ja, exakt. Ah. Faktiskt oavbrutet. Ah. Det är toppen. Men något annat är svårt att göra. Mm. Jag försöker ju sova bra, men alla i våran säng är inte överens om hur man sover en hel natt. Så att, ja.
det kommer nog vara så några år till, jag betrygga dig om. Carina, skönt att höra att du mår bättre. Stort lycka till nu med Barncancergalan imorgon. Tack. Klockan 8. Mm. I Grannkanalen. Hoppas ni får ihop massor av pengar. Ja, det hoppas jag med. Folk vågar öppna plånboken. Tack snälla.